Så, nu är det dag två och jag kom på att jag glömde att visa Star igår. Och jag är jättehets för att klockan är typ 9 och jag är såhär nyvaken typ. Men ja, såhär mot Star. Ja, han ser inte riktigt frisk ut och det ser ni ju att han har ju fortfarande huvudet på sne och han mår ju fortfarande inte bra. Han har ju, han är fortfarande, alltså han har ju ätit hela sin... Alltså penicillinkur och det har ju funkat till 50%. Så jag tror att han ska behöva äta en längre kur. Men han ska få bo här inne och ja, så får vi se hur det blir. Och om han blir mer sämre så kommer vi behöva avliva honom tyvärr. Så jag hoppas att det blir bättre. Vad blir det som kommer? Gaston! Titta du ner. Han har sina skinkor på kvällarna. Eller på morgonen. För när vi sover så sitter han bara och låter. Så han tror att det är natt. Men nu har han upptäckt mig. Hej. Och ditt vatten är slut. Ska Matte fixa det? Gör det. Han har fått... Alltså Sara har varit så rumsen för att han liksom bajsade liksom i ett hörn. Men nu som åker jag började förrgår och kollar och söker liksom, och så han jag vet inte, han bajsar precis överallt nu. Och som du ser går han ju snett också. Så att, men han äter och dricker och då borde han ju inte, alltså då, de äter ju och dricker inte om de har ont. Så att jag tror inte, jag tror att jag ska börja med att massera hans nacke. Jag börjar nästan misstänka att det kan sitta här, alltså över ryggen, tror jag att det kan vara problem. Att om det är någonting på ryggen och så blir det ström i huvudet, för det kan lika gärna vara någonting som är fel på ryggen. Men som sagt så var vi tvärt innan de tog det på en inflammation. Ska vi se. Jag fick se ett vatten. Ursäkta min röstmorgon men jag är så jäkla trött. Och vi får se hur mycket det blir filmat idag. För att jag ska morgonfodra kanonerna nu. Nej, jag har inte ätit själv än. Men jag ska... Hej gud. Jag ska morgonfodra kaninerna om en stund när jag ätit och sen så runt 11 har jag planerat att vara på, eller vara i stallet i planen. Jag hoppas att jag inte kommer dit senare. Det är mer som jag tänkt. Så har jag lite mat här också. Jag hämtar en ny tvär sen. Och sen så jag ska falla upp i stallet om någon typ en och en halv timme och efter det så ska jag hem. Och så ska vi, ja, får vi se. Jag brukar vara ganska trött men jag ska, måste försöka hoppa i dag. För att det är ett tävling snart så jag måste känna att jag måste hålla igång Findus. För Findus går nästan, ja, han kommer nog bara typ en eller två vilodagar fram till tävlingen. För att jag måste verkligen ta ut Findus jättemycket varje dag för att han har så jäkla mycket energi. Och kommer han få för mycket energi på tävlingen så hoppar han jättesnabbt och då hinner han inte lyfta på benen. Så jag vill att han ska vara lite trött, det är då han hoppar som bäst. Förra gången hade han gått en hel vecka i rad, hade han gått ut i selen och sprungit i konditionsträd varje dag fram till tävlingen och det var ju han som började. Alltså han hoppade ju som jag vet, han var jättefin med den tävlingen. Han fick ju 1+1 på sin lättdebut så att jag ska inte köra lika mycket med han nu för att nu är han faktiskt lite lugnare. Men jag kommer inte låta honom stå till tävlingen för det kommer inte han klara av. Eller jag kommer inte klara av så. Eller inte så. Men nu ska jag göra frukost och så ses vi sen. Så nu är det tisdag. Oj herregud, det var så vänta. Gud, hur man ser ut alltså. Alltså, den här vloggen blir inte heller så kul. För att jag har, nu klockan typ snart 3:30. Och jag menar, i morse gick jag liksom och matade kaninerna. Sen har jag varit i stallet typ 4 timmar. Och så var jag inne och åt. Och jag är helt slut. Och nu måste jag hoppa med, eller måste, men jag ska hoppa med i alla fall grupp 3. Som står Zorro, Amy och Pepsi. Nej. Zorro är inte med. Jag har gjort om grupperna. Findus, Amy och Pepsi. Eller om jag planerar att hinna med. Ja. Jag tror att det är det som vi ska göra. Jag ska byta om för att de här, den här hade jag i stallet. Men det är lite kallt så jag ska ha min jacka som ligger där. Ja, och vi kommer väl träna på... Alltså vi ska ju tävla på söndag. Inte Pepsi dock. Men Amy och Finns i alla fall. Och jag kommer liksom vilja att de ska hoppa maxad lätt redan från början. De ska inte hålla på att uppvärma med en massa små hinder innan.
Sen då får uppvärmen att springa lite och så får de hoppa. Och grejen är så här, jag har ju, vad har jag? 6 hinder som funkar bra att använda nu. Men det är ju minst 8 i en lätt bana. Och jag känner så här, jag skulle vilja ha en lite längre bana. För det kräver väldigt mycket av... Alltså Findus med lite obalans skulle behöva ha en längre bana. Så att han verkligen kommer... För han blir lätt lite, så här, lite vinglig för att han kan inte riktigt gå rakt när han är så obalanserad. Så att jag tänker att jag ska ha en lite längre bana. Så jag får väl bygga upp det med så här hinkar och... Jag vet inte. Längre bommar och sånt där. Jag har ju sånt. Så att det blir i alla fall 8 i hinder har jag tänkt. Så att nu ska jag gå och bygga bana. Så kör vi igång sen. Nu blev jag asfet här. För att jag har min gröna jacka. Här under. För att jag är så frysen efter att jag var i stallen. Så att jag har jättemycket kläder. Jag är jätte... Vad bred jag blev. Men nu, det är skönt. Oj, nu glömde jag vantarna. Så nu ska jag bygga bana. Så, då är banan färdig. Det blev 6 hinder. Men alltså jag orkar inte fixa mer. De är på maxad lätt allihopa. Det som jag tyckte var så bra med Findus, som sitter där borta, är att, eller det är bra för alla. Nu har han dragit ner planket, men jag drar upp den så. Men här, ser ni här, det är liksom som ogräs typ. Och han kan ju inte fastna i det här, för det är så pass svistigt, så om han gör det så går det av. Men Findus, han är så jävla känslig, så han kan liksom reagera på minsta lilla ljud, om det är någonting som inte är som det ska. Så blir han jätte energisk. Därför är det här jättebra övning. Därför har jag banan här med flit. Sen är det inget mer sånt. Men liksom bara för att han ska lära sig. Så vi får se hur det går. Passet färdigt med Findus och jag ska säga, det känns väl alltså inte jättebra. Han har ju vilat ganska mycket nu sen förra tävlingen, och vilket egentligen inte är jättebra med Findus, för att han blir så jäkla pigg. Alltså, och visst, alltså han är alltid pigg, han vill alltid rusa framåt och det är jättebra. Men nu är han så pigg så att han liksom, ibland så hinner han liksom inte hoppa. Fast det är så 4 meter mellan hinderna så tar ni för mycket. Då måste jag stå och bromsa och hålla i han. Då måste jag typ gå nästan framför han för att få stopp på han liksom. Vi hoppade ju maxad lätt utan problem. Men jag fick ju liksom smacka på honom flera gånger för att säga nej. För att han har börjat blivit lite ungkaninsfasoner. För att det här som bara är ett lätt räcke, varav det enklaste hinder uppe på banan. Han skulle stanna vid det varje gång. Varje gång vi skulle ha stannat där. För det var sista gången när jag bara... Fick kolla på och säga. Då blev han så här, bara okej då. Men det, han är liksom inte dålig så. Utan det är väl att han har stått för mycket. Så att han, jag funderar på om jag ska ta honom imorgon också. Bara så att han liksom känns okej. Och så får han vila typ... Torsdag, fredag. Så får han gå hoppa lördag. Och tävla honom på söndag. För att... Findus är verkligen en sån kanal som måste hållas igång hela tiden. Alltså promenad eller hoppa eller hage. Alltså han klarar inte av att inte göra någonting alls liksom. Och han är väldigt stissig. Han lyssnar, alltså är rädd och sådär. Men däremot det jag sa där borta, det var som en rishög vid hindren. Det gjorde han jättebra verkligen. Det var inga problem, så det kändes ju bra i alla fall. Men känslan var okej, men det var inte något av våra bästa pass direkt. Jag hade faktiskt planerat att vi skulle hoppa lite medelsvår idag, men det skete sig. Vi hoppade maxad lätt och det klarade han felfritt flera gånger.
Men ja, det gick ju helt okej, eller hur killen? Fast det var lite läskigt. Ibland så bara tvärnitade inte, utan han tänkte hoppa. Och så bara tog han ett jättehopp åt sidan istället för att ja, han blev rädd och han hörde och han såg saker. Så att han var väldigt mycket på tårna. Så att, ja. Så jag tror jag kör honom imorgon också bara för att tänka, alltså, till att det blir lugnt. Men nu har jag i alla fall tänkt att ta Amy. Så nu passet med Amy klart, och det blir senast blir sånt här konstigt ljus vid henne. Jag tror att det är för att hon är så vit och så fluffig. Så att hon, det blir så här som hon ser så här demonaktig ut. Men det är jättebra. Hon hoppade maxad lätt med jättemarginal. Och jag körde ingen medelsform henne för jag tänkte att vi tar det lite lugnt. Hon har också vilat nu en vecka så hon sätts igång. Hon känns faktiskt bra inför tävlingen. Jag tror att hon kommer gå bättre än förra gången. Det var hennes första gång, men hon hoppade ju över hindren då. Hon gick på typ så här 4 fel eller något. Men alltså, hon är ju jätteduktig hemma. Hon har ju världsmarginal. Och jag tror inte jag kommer hoppa med Pepsi, för att jag känner så här att jag har ganska ont i huvudet. Och jag kan få vara så, för nu har jag varit ute i kylan hela förmiddagen i stallet med hästarna. Och så kommer jag in och så går jag ut i kylan igen och känner att det här är inte bra. Egentligen för jag har någonting som heter migrän, och man jättelätt får jätteont i huvudet och sådär och mår illa. Och det blir, alltså det är risken blir större att jag får migrän om jag håller på så här mycket ute och är kall hela tiden. Alltså, jag måste ha varma kläder så man är ute och det tar ju på kroppen, man blir jättetrött. Och jag ska rensa min garderob också innan jag ska ta ut allting, och så ska vi kasta min gamla garderob och sätta upp en ny garderob nu eftermiddag. Så att jag har lite jobb och så måste plugga matte. Och känner mitt huvud bara gör så ont. Undrar om det kan ha varit en anledning till att Findus gick lite halvdan, för Amy gick inte liksom till 100% heller. Och jag tror det kan bero lite på att jag har lite ont i huvudet, så jag är liksom inte riktigt med. Alltså med dem på samma sätt. Jag tror jag släpper dem lite för mycket. Men Findus var ju något oerhört rädd. Vad säger du, Amy? Hennes röda ögon framhävs. Tack så mycket. Hon var jätteduktig, så nu ska jag bara hoppa en runda fram och tillbaka så ska hon få springa in och så ska jag ge dem kvällsmatt. Så, jag tänkte bara säga att, alltså, jag har typ 10% kvar på min telefon, och den laddar ju jättefort nu, och jag har så jäkla ont i mitt huvud just nu. Jag sitter Amy, men jag har jätteont i huvudet, och jag känner så här, jag vill bara gå in och fodra jättefort och gå in, så att, jag tänkte gå in nu. Och så får vi se om jag filmar något mer. Där inne med Star ikväll, kanske jag gör det. Nej, jag vet inte. Men jag säger så bara, hej då, ses imorgon. Om jag inte gör det, eller så säger jag bara ingenting. För jag vet inte om jag filmar det eller inte, om jag orkar. Och förhoppningsvis blir morgondagen mycket roligare än idag. Så att, alltså, jag hoppas ni respekterar det, för jag mår inget bra just nu. Så att, ja. Men vi hörs imorgon. Eller så kommer en video nu inifrån senare ikväll, får vi se. Men ja, hej då så länge. Oh, oh, oh.